Idag ska vi försöka laga världens godaste semla och till min hjälp har jag en av landets främsta experter. Varje år på fettisdagen äter vi svenskar runt 6 miljoner semlor. Det är en enkel, klassisk bakelse som är mångas favorit. Men vilken är egentligen den bästa semlan? Nu för tiden finns det ju oändliga varianter. Allt ifrån pannkakssemlor till semlor gjorda med donuts eller kanelbullar. Är det någon av dessa kreativa bakverk som är världens bästa semla? Eller är klassiken fortfarande bäst? Det ska ni få svar på idag. Vi har begett oss till Hässleholm i Skåne för att träffa en kock som säger sig kunna göra världens bästa semla. Glöm inte att prenumerera och räcka finger åt videon, så kör vi igång! Häng med! Så, berätta om dig själv. Ja, alltså jag har lagat mat professionellt då alltså i ungefär 15 år nu. Förlåt, 15 år? Hur gammal är du egentligen? Om du har lagat mat i 15 år, alltså du skulle kunna vara typ 16. Eller typ 73, förlåt, men jättesvårt. Du har ett tidlöst utseende. Strunt samma, jag ska inte avbryta. Fortsätt. Ja, så jag har lagat semlor i en massa år och jag har ju semlat på mig ganska mycket erfarenhet under den här tiden. Man skulle kunna säga att du har gjort det här i en mandelmassa år. Ja. Men okej, nu är det som så att jag har en utmaning till dig idag. Alltså? Jag tänker att jag ska ge dig 100 000 kronor. Och för de pengarna så ska du ge mig världens godaste semla. Okej. Hur låter det? Det låter bra. Är du taggad? Ja. Ja, men då gör vi det här. Alltså det finns ju så många varianter på semlor nu för tiden att alltså, man vet ju knappt vad en semla ens är för någonting. Men för mig så måste det alltid finnas tre komponenter i en semla. Och det är då en god bulle, en god fyllning och grädde. Men sen alltså vad man har i specifikt, det kan man ju skifta från person till person. Ja, man kan ju rent av ha till exempel en kanelbulle som bulle. Ja, man delar på mitten. Nej, fy fan, kanelbulle. Ja, eller till exempel Nutella istället för mandelmassa emellan. Det är rätt gott. I en semla? Ja. Nutella? Är det sånt de håller på med uppe på era jävla alltså, hipstercaféer uppe i Stockholm? Eller? Du, vet du vad? Jag vet vad Sveriges familjer vill ha. Och du håller på och ska slänga in små pikar. Vet du vad? Gåsen. Eller lukt om jag kallar dig det. Nej. Om du inte spelar med nu så kommer jag förstöra din familj, okej? Okay? Nu gör vi det här, okej? Okay? Ja, då ska jag visa ett recept här då som jag har snickrat på ett tag. Och jag tror det kommer bli ganska gott. Mycket godare än någon jävla... Ja visst! Häng med! Nu kör vi! Först och främst så måste vi göra en riktigt god bulle. Och till det så behöver du 3 deciliter krossat bovete, ett knäckebröd, knäckt, en punschrulle, en tesked bakpulver, lite salt, grillolja efter smak och 158 gram vatten. Och ja, du måste väga vattnet. Det är jätteviktigt när man bakar. För har du inte exakt rätt mängd vatten så kommer dina bullar inte bli så saftiga och perfekta som de skulle kunna bli. Och då kan du lika bra skita i att baka till att börja med. Vi får kanske ha lite mer vatten ändå. Och sist men inte minst, en krott vetemjöl. När du rört ihop degen så ta ut den på ett mjölat bakbord och knåda den tills den blir slät och fin. Ja, det här med knådande, det är något jag tycker är lite klurigt. Man kanske överarbetar degen så blir den inte bra ändå. Hur brukar du tänka med knådningen? Jag bara kör ett tag. Okej. Sen rulla ut degen till bullar, pensla med lite tropisk ljus och tjoffa in i ugnen på 250 grader i 10 minuter. Det är inte alla som gillar mandelmassa och dessutom tycker jag det är lite tråkigt att alla semlor måste vara fikabröd. Så idag tänkte jag att vi skulle göra en lunchsemla. Och till fyllningen så behöver du följande. En korv som du hackar upp lite snabbt, 2 vitlöksklyftor, en pära eller något. En splutt med tomatpuré, lite tapenade ifall du råkar ha det i kylen. Några kluttar bearnaisesås kan alltid vara gott. Och sen en matsked socker. Sen bara stek upp allting och ställ åt sidan medan vi gör den sista komponenten, nämligen grädden. Ja, vi ska inte klöda till det här. Häll lite vispgrädde i en vispvänlig behållare, i med den vanliga smaksättningen, alltså senapspulver och lite aromat, och vispa. Sen kan vi äntligen lägga ihop vårt mästerverk.
Vill du vara lite extra fancy så kan du pensla den färdiga semlan med lite tropisk juice och riva parmesan över den. Sen är det bara att servera. Basses lunchsemla, bovetebullar med korv och beafyllning och grädde med lite sting. Kan det vara Sveriges bästa semla? Låt oss se. Ja, det var inte riktigt vad jag förväntade mig det här, men tänker du, slaven där, kom. Jag tycker du kan få provsmaka här faktiskt. Ja. Det är ingen lurt med den här liksom, så här, det är ingen... Okej, ja. Nej. Det var som lunch och fika samtidigt. Det var inte okej. Okay. Det var inte okej. Okay. Och alltså... Ja, alltså det är en smakexplosion. Det får man ändå säga. Alltså. Jag provar brödet bara. Det är så sjukt kompakt. Det kändes som att jag käkade liksom två hela limpor. Vart gjorde den? Jag gillar inte detta, det får jag ändå säga. Alltså. Det får vi ge en chans helt enkelt. Du har ändå lagt, vad sa vi, 100 000? Ja, vilket hjärta och själ också. Ja. Fy fan. Du började prata skånska där, Mauri. Ja, gud, förlåt. Ja, botten upp då. Ja. Doppa hela dig i maten. Fick ner det? Mm. Eller förlåt, fick ner det? Tusen tack, jättegott. Fan vad ni klagar. Fattar inte. Du får lösa det här klippingen. Du får ändra dialekt. Ja, det blev ju inte helt som vi tänkt oss det där. Men tack för att du ställde upp. En fråga bara. Vad hände med pengarna? Det känns som att de där ingredienserna inte kostar 100 000. Nej, det gjorde de inte. Alltså jag lade de pengarna på sparkontot. Trodde jag skulle lägga 100 000 på en jävla semla. Ja, okej, tack. Jag tror vi bryter där.